kring ägarskiften. Och när jag säger hit så betyder det till webbinarium som ordnas av utvecklingsbolagen i Österbotten. Vi har på plats från Vasek har vi Kjell Nydahl. Sen har vi från Kristinestads näringslivscentral Anthony Hannus. Och själv heter jag Kari Myllymäki från Concordia i Jakobstad. Kvällen kommer att i huvudsakligen ledas av vår sakkunnige som idag är Monica Alskog från Noga. Idag ska vi då tala om värdering av företag i ägarskiftessituationer. Vi startade den här vår webbinarieserie för 2 veckor sedan. Då pratade vi avtal. Missar du den så finns de att se på våra hemsidor, de österbottniska utvecklingsbolagens hemsidor, finner ni de här presentationerna. Och om 2 veckor då så kommer del 3. Då ska vi prata om beskattningsfrågor i samband med ägarskiften. Idag dock värderingar. Kjell och Anthony, vad tycker ni om temat ikväll? Är det aktuellt? Kommer företagare in som vill sälja eller vill köpa? Kommer det in och frågar av er om vad är mitt företag värt? Alla gånger kan man väl nog lugnt påstå att så det är fallet. Och det betyder nog att en av de kärnfrågorna så är värderingar. Och nu har ni ju gått folk, alla företag här som kommer med ikväll, att ha möjligheten att gå igenom de här värderingsprinciperna, ta tillfälle i akt, fråga och lära er ännu mer. Ja, det är väl nog det första de mesta tänker på när de går i tanken att antingen sälja eller köpa ett företag. Vad är det värt det här? Så det är nog aktuellt i allra högsta grad. Ja. Och det kommer vi att diskutera ikväll. Monica Alskog från Noga kommer att hålla en presentation och sen har vi möjlighet till en fri diskussion kring temat. Och med det så tror jag vi ger över åt Monica. Om Monica är beredd så får du då ta och presentera dig själv och sen starta presentationen. Vi hoppas att ni får en riktigt givande stund här tillsammans med oss ikväll. Varsågod, Monica. Hej på er alla. Monica Alskog heter jag. Och det här fungerar som vd för Noga. Vi har då kontor i Jakobstad, Karleby, Vasa och det här Nystad. Så vi finns på flera orter, men jobbar över hela Finland med kunder. Jag har varit med i Noga sedan start och det där, vi började ju 2016, innan det så hade jag egen byrå sedan 2011. Så jag har hjälpt många företag med de här frågorna. Bokföring, bokslut, beskattning, värderingar av företagsadministration och andra liknande frågor. Yes, vi ska dela presentationen här då. Yes, jag hoppas att ni ser alla. Vi presenterar oss så det där, det kan vi hoppa över. Precis som det inte finns 2 likadana företag eller köpare, så finns det inte heller 2 likadana ägarbyten. Och här kan man ju då jämföra med det här om man köper hus eller man köper bil eller köper något annat, att här beror det på köpare och säljare. Att det kan variera väldigt mycket. Bakgrund, ålder och det här, vad man har för behov. Så det har inverkan och betydelse. Så här beror det på själva företagen. Omvärlden. Det beror på köparen. Och otaliga faktorer som hänger ihop med det. Att idag då så kommer vi att diskutera lite kring de här faktorerna. Vad har betydelse för företagets värde
och vad lönar det sig att tänka på innan man går in för ett ägarskifte? De vanligaste parametrarna. Intjäningsförmåga, framtida kassaflöde. Här så tänker man att vad kommer det här företaget att generera? Det borde ju egentligen kunna generera det som det så att säga kostar, så att man får täckt också det här finansiera och gjort de här amorteringar som görs för det här förvärvet. Och därför så har det här intjäningsförmåga och det här möjlighet att generera det här kassaflöden en stor betydelse för den här värderingen. Sen förstås vad det finns för tillgångar i bolagen. Och det där immateriella och materiella tillgångar. Och det kan man då också se i balansräkningen från bokslutet att vad är det där bokföringsvärde på tillgångarna till exempel. Där kan man också värdera de här tillgångarna på det här, en annan tillförlitlig värdering på tillgångarna. Men det här vanliga, just att man utgår från det här balansvärdet. Rörelsekapital, vad finns det för behov av rörelsekapital? Rörelsekapital är ju egentligen det här fordringar, omsättningstillgångar och minus det här skulder då. Att det kan finnas då behov av ett stort lager och lager binder pengar och det här kan vara då bra att tänka på att finns det behov av att finansiera ett lager förutom det då som man betalar för till det här företaget eller det utöver lånet helt enkelt som man behöver ta. Strukturkapital är sånt som inte kan mätas på det sättet eller så att man ser direkt från företagets bokslut. Men det är jätteviktigt. Det är då vad anställda har för kunskap och kompetens. Det är också hur väl det här kunskapen är strukturerad i bolaget eller i verksamheten. Här är beroende av nuvarande ägare jätteviktigt. För att det kan ju vara i enmansföretag att det här ägaren då har all kunskap i sitt huvud och man inte har strukturerat på det sättet eller bra dokumenterat. Och då är ju den här verksamheten väldigt beroende av den här enskilda ägaren. Och det har betydelse också för den här värderingen. Sen vad det är för bransch har betydelse. Är det en bransch som kommer att finnas och räknas också i framtiden? Tänker att det här året med covid-19 så har gjort eller varit ganska speciell för många branscher och haft betydelse för hur verksamheten utvecklats. Och jag tror också att det här kommer att i framtiden märkas att man behöver tänka om och strukturera om företagen. Att inom handel till exempel så blir det allt vanligare med e-handel. Och det här det är det kanske framtiden då det gäller just handel att man också har till exempel webbshop och de möjligheterna att sälja över nätet. Marknad och konkurrens. Där på den marknad helt enkelt där man verkar i branschen att hur ser det ut? Och det här det kan vara bra då att göra en konkurrensanalys i samband med värderingen av företaget. Och alla de här sakerna är såna som man behöver beakta i en värdering. Och det finns inte vad ska vi säga, rätt eller fel. Att det är väldigt, man kan göra väldigt olika värderingar. Men i slutändan så handlar det ju då om att man kommer överens. Säljare, köpare, överlåtare, övertagare. Att man kommer överens om att det är det slutliga. Vad blir det slutliga som man står att en värdering har man att utgå från, men vad blir det slutliga priset? Jag tänkte berätta lite mer ännu om det här immateriella kapitalet. Och det där, jag nämnde den där punkten strukturkapital, men det är en jätteviktig sak att tänka på vid en värdering. Och som många, man märker att många inte alls kanske tänker på att man ser att
och utgår från det här bokföringen och boksluten att det här det är det som man räknar vid en värdering, men det här immateriella kapitalet så har jättestor betydelse för den som tar över och för framtiden. Om vi tänker på humankapital, personalens kunskaper, know-how, kan det överföras till den nya ägaren. Och det där, det kan ju vara som jag nämnde här tidigare, att det är en ägare och de har den här informationen i sitt huvud. Och då är det inte så lätt för den här övertagaren. Eller man behöver i alla fall göra det under en övergångsperiod, att det finns möjlighet att jobba sida vid sida under en period för att det ska bli en bra övergång. Strukturkapital. Här är det då på vilket sätt det har strukturerat det här kunskapen i företaget. Använder man sig av system? Hur har ledarskapet ordnat i företaget? Har man dokumenterat processer? Och är företagskulturen? Vad har man för värderingar i företaget? Hur är atmosfären på arbetsplatsen? Finns det eventuellt något patent eller varumärkesrättigheter som man då får del av? Och alla de här är jätteviktiga saker att tänka på. Idag med digitalisering så är det ju möjligt att strukturera den här verksamheten. Och man kan tänka det så att desto mer du har strukturerat, dokumenterat, desto mer värde finns det ju också i den här, för den här personen som tar över verksamheten. Och det här, jag skulle vilja säga till alla som går i de här tankarna att man funderar på att sälja eller överlåta den här verksamheten, att börja tänka på de här sakerna också i tid. Att man har bra dokumenterade processer, man har gör det helt enkelt lätt för någon annan att ta över den här verksamheten och att det kan fortsätta smidigt och med nya ägaren. Sen ännu ett relationellt kapital. Där gäller det kundrelationer och relationer med intressenter, leverantörer, underleverantörer, samarbetspartners. Det är ju kundrelationer är jätteviktigt och det kan vara att man har skapat under många år de här kundrelationerna. Och det är då med ägaren eller företagaren eller företagets personal. Men viktigt att man får bekanta sig med kunderna och vid det här. En bra övergång där, kunder och leverantörer och andra intressenter. Att det inte då blir på det sättet att när man har förvärvat en verksamhet så försvinner sen personalen, kunskapen med den och så försvinner kunder och då har man ingenting kvar av verksamheten, speciellt om man tänker på en tjänstebransch där var kunder, man köper kunder och personal. Så jätteviktigt att tänka på det här immateriella kapitalet, att man har de här sakerna i skick. Yes. Sen då till värdering av företagen. Här har vi utgått då från det här substansvärde, avkastningsvärde, gängsevärde. Och det här är ju då skatteförvaltningen det finns en bra anvisning som länken finns längre i presentationen. Och där kan man läsa mer om det. Men just det här sätten och metoderna att värdera företagen så kommer vi att gå igenom idag. Jag nämnde tidigare att det finns många sätt att värdera ett företag på. Man kan göra grundläggande analyser och det här med diskonterat kassaflöde och kombinera flera varianter av värdering. Men idag så har vi tänkt koncentrera oss just på att gå igenom det här substansvärde, avkastningsvärde och gängsevärde. Sist så tar jag också ett helt annat exempel på värdering som ändå är ganska vanlig. Så att vi kan se att vilka typ av värderingsmetoder som finns. Substansvärde. Det här är en väldigt lätt
värderingsmetod. Och man har på basen av bokföringen och senaste balansräkning så kan man då räkna ut substansvärde. Det är företagets egna skuldfria tillgångar. Det vill säga tillgångar minus skulder. Tillgångarna här då så kan vara maskiner, inventarier, bankkonto, fordringar, markområden. Skulderna så är då främmande kapital, kortfristiga och långfristiga skulder. Om man räknar då tillgångarna minus skulderna så får man det här substansvärdet. Här utgår man oftast nog från det här bokslutet och senaste balansräkning. Man kan räkna enskilda poster också utgående från annan tillförlitlig värdering. Men vanligtvis så räknar man det här från balansräkningen. Och det här är substansvärde, så det är ofta då företagets minimipris. Det man minst borde få om man säljer. Avkastningsvärde då. Och det här ser man mer på framtiden. Vad kommer företaget att avkasta de närmaste åren under nya ägaren? Och skatteförvaltningen i sina anvisningar då räknar ut avkastningsvärde endast baserat på tidigare år. Eftersom det här räcker med tanke på beskattning. Och de här beskattningsfrågorna så kommer ju då att gå sig igenom vid nästa tillfälle. Men jag tänker att som bas för det så är det ju bra att gå igenom just det här att du räknar substansvärde, avkastningsvärde och gängsevärde med tanke på beskattning. Och det där, man använder sig av justerade resultaträkningar. Och det betyder att ifall det finns tillfälliga poster som då inte hör till det här ordinarie och verksamheten men som är med då på ett visst år så justerar man bort den. Bokslutsdispositioner, till exempel avskrivningsdifferenser, om man har gjort tilläggsavskrivningar till exempel så kan man justera bort den. Andra justeringar som man kan göra här så är det här löner. Det kan ju vara att om man är ensamägare i ett bolag så har man lyfta dividend istället för löner och det ger inte riktigt en rättvis bild av det här resultatet i och med att det finns för lite lönekostnader och då kan man justera de här lönerna och sett med det så att man får en rättvis bild av det här resultatet. Och enligt det här skatteförvaltningens avkastningsvärde då, så räknar man på tre senaste räkenskapsperioderna. Här i bilden så är det 18, 19 och 20. Och är det så att man inte hade verksamhet innan 18 så kan man räkna med 20 året så långt det har gått och sen prognos för resten av året och då får man 3 år. Och så räknar man medeltalet då på det där resultatet delade med en bestämd räntesats, en kapitaliseringsränta. Formeln för det här att beräkna avkastningsvärde så finns då längst ner. Där var T då är medeltalet av årsresultat för de här åren och sen I är kapitaliseringsräntesatsen. Här är en procent, ränteprocent som är under 15%. Så det är låg risk och över 15% hög risk. På nästa slide så kommer det här kapitaliseringsräntesatserna enligt skatteförvaltningen. Men just för aktier i ett aktiebolag eller bolagsandel i öppna bolag, kommanditbolag så kan man räkna med det här 15%. Och på basen av det här medeltalet då dela med den här bestämda räntesatsen så får man ett avkastningsvärde. Justeringar så kan då förbättra eller försämra det här resultatet. Och det här så är det då bra att anlita experthjälp också. Att
att har man kanske ändå inte här kunskapen med att hur ska man, vad ska man räkna med när man ska göra det här justera resultat eller beräkna justerat resultat, så skulle jag nog rekommendera här att man anlitar experter. Överlag då gäller det här avkastningsvärde och värdering av företag, så är det jättebra att anlita experter. Att man får substansvärde, man får avkastningsvärde lätt om man baserar sig på det här skatteförvaltningens metod att räkna ut det här gängse värdet, så får man snabbt ett värde på företaget. Men om man går i de här tankarna att man vill eller att man ska sälja eller överlåta företaget, så är det nog bra att man anlitar utomstående hjälp för att göra en noggrann värdering där man också kan beakta de här faktorerna som jag nämnde om här i början. Att det är lite mer än bara att man räknar det på basen av det där balansräkningen och de värdena som man hittar där. Att det finns så många faktorer man borde beakta. Yes, här fanns de här kapitaliseringsräntesatserna då enligt skatteförvaltningen och det här. Vi räknar här då med det här 15% vid aktier i ett aktiebolag eller andelar i ett personbolag. Det här kan man då närmare kolla sen i den där länken om det är någonting specifikt som man behöver kolla upp. Sen ett exempel på substansvärde. Det här är ett väldigt enkelt exempel. En kort resultaträkning med aktiva och passiva. Och vi ville göra det tydligt här och därför valde vi ett väldigt enkelt exempel att beräkna då gäller substansvärde och avkastningsvärde. Det här är då Stinas bageri som har tillgångar, maskiner, inventarier och kundfordringar till ett värde på 127 000 euro. Sen från det här passiva sidan så ser vi skulderna 65 000 totalt, 50 000 plus 15 000. Och vi får ett substansvärde här på 62 000 euro. Så det var lätt att räkna ut ett substansvärde här på Stinas bageri. Ett exempel sen på avkastningsvärde. Här har vi då 3 år, 17, 18 och 19. Och på basen av de här resultaträkningarna då, utgår från att de här är färdigjusterade. Alltså det som behöver justeras så är beaktat. Och 55 000, 94 500. Får vi backa där. Och sen sista året. Och ett medeltal på det. Så 54 483. Vi räknar resultatet för de här 3 åren och sen delar vi med 3. Det blir 54 000. Kapitaliseringsräntan här var 15%. Och när vi delar det då så blir avkastningsvärde här på 363 222. Ett väldigt enkelt exempel. Vi räknar på basen av de här tre åren och så får vi det här avkastningsvärdet. Gängse värde då så fastställs med hjälp av både substansvärde och avkastningsvärde. Ifall avkastningsvärde är större än substansvärde så är då gängse värde medeltalet av avkastnings- och substansvärde. Ifall substansvärde är lika med eller större än avkastningsvärde så är gängse värde substansvärde. Och det där, i det här exemplet då, så hade vi ju att i på Stinas bageri att avkastningsvärde var 363 222. Substansvärde 62 000. Totalt blir det här 425 222. Och gängse värde, det här då, delar på 2. 212 611. Sen finns det 100 aktier i bolagen. Och aktiernas gängse värde fås då när man dividerar gängse värde med antalet aktier i bolaget. Så man får ett värde per aktie på 2126,11. Och det här var då ett väldigt, väldigt enkelt exempel
på substansvärde, avkastningsvärde och gängsevärde. Man får det här gängsevärde för bolaget. Och det här är då enligt de beräkningar som skatt, eller beskattaren då räknar med. Att här får man då sen ifall det blir generationsväxling eller man behöver snabbt en värdering, så kan man utgå från den här metoden. Sen det som man behöver tänka på ifall det är så att det här vid ett ägarskifte eller man inte har hunnit göra det här ägarskiftet och det här ägaren till bolaget dör. Ifall verksamheten fortsätter som förr eller möjligt att fortsätta som förr, så fastställs det här värdet enligt det här sättet som vi har gått igenom här tidigare idag då, enligt det gängse värdet. Men det kan ju också vara så att den här verksamheten ändras väsentligt efter att det här ägaren har dött. Det kan vara att man behöver sätta ner verksamheten. Eller att det sker stora förändringar, att det kanske bara är en liten skala som man fortsätter efter. Och det här, är det så att den här verksamheten läggs ner på grund av att ägaren har avlidit, så beräknar man då endast företagets tillgångar, substansvärde. Så att där är sånt som kan vara bra att tänka på också, att den här verksamheten kan ändras ifall då det här ägaren dör och då värderas verksamheten på ett annat sätt. För att det inte är möjligt att fortsätta på samma sätt efter att ägaren som då har varit en viktig person i det här företaget, om man inte har hunnit göra det här ägarskiftet i tid. Det här då gäller gängsevärde i öppna bolag eller kommanditbolag. Så det finns ju i det här öppna bolag, kommanditbolaget, ett bolagsavtal. Och det baserar ju sig de här andelarna då på det här bolagsavtalet. Och det här kommanditbolaget, den här tysta bolagsmannen, så hans andel är det som han har placerat då i bolagen. Det begränsar sig då till den kapitalinsats som den här tysta bolagsmannen har placerat i bolagen. Och sen de här ansvariga bolagsmännen då, ett kommanditbolag, så är det då resterande delen av den här nettoförmögenheten. Och det här är öppet bolag, så delas det då proportionellt mellan de ansvariga bolagsmännen. Så det här finns också ett exempel i det här, längst ner här på sidan så ser ni också den här länken och det här, om det skickas sen så kan ni kopiera in den här länken och kolla ett exempel kring det här, det som gäller kommanditbolag och tysta bolagsmän och ansvariga bolagsmäns andel, hur det räknas ut. Men att man utgår ifrån det här värdet, på totala värdet, och sen fördelar man då på bolagsmännen. Men det här som vi gick igenom här tidigare, så kan vi konstatera att det är viktigt att påbörja ett ägarskifte i tid. Man får räkna med att ett ägarskifte, det tar år. Det tar flera år. Så man behöver göra en bra planering. Tänk över det här. Finns det... Ja, är det så att man då i behöver tänka om det här juridisk form för bolaget till exempel, så har man ju möjlighet att göra det om man börjar i tid. Att man kan ändra till ett aktiebolag om man ser det som fördel och det där vid en överlåtelse. Så om man börjar i tid så kan man göra de nödvändiga förändringarna. Då gäller juridisk form eller då gäller avtal eller då gäller det där strukturkapitalet som jag nämnde om tidigare, att det är viktigt att tänka på. Där har man möjlighet att dokumentera och man har möjlighet att strukturera upp verksamheten om man har god tid på sig. Eh,
här har vi då ett helt annat exempel. Och det här exemplet då så är baserat på rörelseresultatet. Jag valde att ta det här med också just för att många gånger så mellan köpare och säljare så det kan finnas olika tankar kring det här värde på företaget. Och beskattaren har sin syn på det. Det har vi gått igenom hur man räknar ut det här gängse värdet. Men sen kan det finnas då säljaren till exempel upplever att det här man borde räkna det utgående från rörelseresultat och det här rörelseresultatet gånger 5 att det är värde på företaget. Och att man börjar diskutera utgående från det. Och därför valt jag att ta med det här exemplet också att hur man kan göra då. Det här gäller då fortsättningsvis Stinas bageri. Vi har tagit med 2019 året. Och där har vi då ett resultat på 13 950. För enkelhetens skull så har vi utgått från att det här också är rörelseresultatet. Att det inte finns här då. Att det här. Vi kan utgå från att det tidigare till exempel finns avdrag, något avdragbart förluster eller så som man kan dra av att det inte blir det här skatter och det här. Sen har vi det här. Vi anser att det som står resultat där så det är rörelseresultatet. Sen har vi gjort en budget, en prognos för 2020, 2021, 2022, 2023 där. Man ser några år framåt, hur kommer det att gå? Man har gjort en omfattande analys. Och på basen av det här då, så vill säljaren visa att så här mycket rörelseresultat kommer företaget att generera de här kommande åren. Orsaken till att man då kanske inte baserade direkt bara på det här gängse värdet så kan ju vara här att det fanns en förändring i det där verksamheten. Om vi går tillbaka här till exempel på avkastningsvärde så ser vi att 17 och 18 var bättre, visar bättre resultat här än 19. Och orsaken här kan ju vara en väsentlig förändring i verksamheten till exempel. Och därför så var de här 17 och 18 inte på det sättet tillförlitliga siffror utan man borde då göra en prognos för framtiden att hur kan det se ut. Och på basen av det här så har man då räknat rörelseresultatet gånger 5. Och det är det som är då priset som säljaren vill ha för verksamheten. Det här är ett väldigt lätt sätt att göra det på och det här jag rekommenderar helt klart att man gör en omfattande analys där man beaktar alla de punkter som fanns först att vi tänker på intjäningsförmåga, vi tänker på alla tillgångar som finns i bolaget, vi tänker på rörelse, vad finns det för behov av rörelsekapital, vad finns det för strukturkapital, hur ser marknaden ut, hur ser det ut för branschen i framtiden och hur är beroende av ägare. Att alla de här sakerna behöver man beakta. Men många gånger när man går in i en diskussion köpare, säljare, så kan det finnas ett ganska det här klar syn på att vad det här värdet på företaget borde vara. Och då kan man till exempel då räkna EBIT gånger 5, earnings before interest and taxes, som man räknar här i det här exemplet. Och det här, då kommer man till ett värde på 116 957. Om vi jämför det här med gängse värde så hade vi ju ett gängse värde på 212 611 och vi tänker att det här är samma företag.
Så det kan ju variera väldigt mycket i de här beräkningarna och värderingarna. Det kan vara väldigt stora kast. Men här kan då orsaken vara till exempel att det har skett en väsentlig förändring i verksamheten. Resultatet har det här ändrat och det här det behöver beaktas sen när man ser på framtiden. Att det finns så många sätt att göra en värdering på och man kan inte säga heller att vad är mer rätt eller vad är mer fel. Men det borde man åtminstone tänka på att det här förvärvet så ska ju någon gång betala sig tillbaka. Och det där, den tiden borde inte vara allt för lång. Att banken har, eller de som finansierar det här förvärvet så har kanske också tankar på att när borde man ha amorterat på det här lånet och det här. Det borde man ju kunna med resultatet. Att man borde kunna amortera och återbetala det här lånet. Så det borde finnas ett positivt kassaflöde för bolaget. Är det så att det här, man köper aktier så kan man ju här till exempel förutom det här rörelseresultatet också räkna med att vad är läge på bankkonto. Att man beaktar det till här i värde. Men i det här Stinas exempel då så var ju substansvärde på 62 000 och det är ju minimivärde. Så att någonstans däremellan då så borde man ju landa mellan det här avkastnings- och substansvärde. Sen hur det slutliga försäljningspriset avgörs. Så det beror på hur den här överlåtelsen sker. Och den kan ske på så många olika sätt. Man kan förvärva aktier eller andelar i bolaget. Alla aktier eller delvis aktier. Man kan förvärva det här själva företagsverksamheten. Maskinerna, utrustningen. Hela företagsverksamheten eller delar av den. Att har man då haft flera typer av enheter i det här företaget så kanske man bara köper in ena enheten. Och då är det själva den verksamheten och de tillgångarna som hör till den verksamheten som överlåts. Det kan vara omsättningstillgångar fullständigt, alltså alla omsättningstillgångar, hela lagret. Eller sen delvis delar av det här lagret. Sen kan det vara anläggningstillgångar, alla anläggningstillgångar som finns i bolagen. Alla maskiner, alla produktionsmaskiner. Eller sen delar av dem, bara de delar då som hör till en specifik verksamhet. Sen kan det vara immateriella rättigheter. System eller patent, varumärkesrättigheter som överlåts. Eller sen kontrakt, kundavtal. Man köper kundavtalen och fortsätter med de kundförhållanden som finns. Eller förstås kombinationer av det här. Jag skulle säga att det vanligaste ändå är det här att man köper det här företagets verksamhet och de tillgångar som hör till till verksamheten. Och det här är på det sättet, om vi tänker på det här ansvaret och ansvarsfrågorna, så om man köper verksamheten så köper man de tillgångar, man betalar för tillgångarna, verksamheten som ingår där, kundförhållanden, personalen. Men från man gör förvärvet per till exempel då 31/12. Alla fordringar och skulder som är då finns innan 31/12 så hör till gamla ägaren. Och det som är då framåt, vi säger från 1/1, så det hör till nya ägaren. Och där är det ganska tydligt att man behöver inte ta då ansvar för om man gör det här avtalet då, och har det här avtalet i skickat att ansvaret är fördelat på det sättet att
att man har verksamheten framåt från första och det som gäller då tiden före, så det hör på gamla ägaren. Att de här frågorna så tog jag också Renlund upp i föregående presentation och det var jättemånga viktiga punkter där som togs upp. Och det här, finns det sådana som är med här idag som inte har sett den presentationen, så rekommenderar jag också att man kollar den i efterhand. Att det var jättemycket viktig information att tänka på då det gäller avtalen och att man har avtalen i skick. Men det där är en sån sak som man på det sättet kan gardera sig för om man tar över företagsverksamheten. Att köper man då sen aktierna i ett bolag så har man ju då det aktiebolaget en skild juridisk person och det här man har ju då på det sättet ett visst ansvar sen att köta de förpliktelser som aktiebolaget har. Så där är det är olika delar. Sen är det ju helt beroende på vad man har för behov, vad man har för tankar, vad det där vi nämnde det att det finns så väldigt mycket olika köpare, det finns olika säljare och olika behov. Att där finns inte heller att vad är mer rätt eller vad är mer fel. Men det finns en del fördelar just med att köpa också bara det här verksamheten. Sen behöver man ju tänka om man köper på också just det här verksamheten. Att köper man företagsverksamheten så kommer ju sen tillgångarna förstås att gå med i nya bolaget. Men det som inte kan hänföras till tillgångar så det kommer att bokas som goodwill. Och det här kommer sen om man tänker på resultatet i det här nya bolaget så kommer det här goodwill-avskrivningar att belasta resultatet. Det inverkar ju inte på kassaflödet. Du har ju sen å andra sidan kanske finansierat det med ett lån och behöver amortera. Men det är sånt som man behöver beakta då om man köper den här verksamheten. Att det som inte kan hänföras till tillgångar så det kommer sen att belasta med goodwill-avskrivningar. Jo, det där. Men det som den där sista meningen här så är viktig också. Att i sista hand så är det alltid en överenskommelse mellan köpare och säljare. För att man ska komma i mål så behöver det finnas en överenskommelse och båda ska vara överens med att det här är värde på företaget eller det här är man redo att betala för det. Att det här priset avgörs på vilket sätt sen det här överlåtelsen sker. Men det där det är viktigt sen att man för att komma i mål att man kan hitta en gemensam lösning på det. En gemensam värdering att köparen kanske då har om sin sida en sin syn på värderingen, säljaren har sin syn på den här värderingen. Men så landar man kanske någonstans där mittemellan. Och det här. Men för att man ska ha ett bra utgångsläge så är det ju bra att ha en utförlig värdering av företaget. Och att man där då har anlita experter. Så att man inte gör heller bort sig på det sättet att en så här tumregel som man brukar säga att det här är återbetalningstiden under 2 år så har man betalt för lite. Men blir det mer än 6 år så kan det vara för mycket. Det här är ju också väldigt beroende på hur stora företag man köper och sånt. Men man behöver fundera på det också. Att vad är skäligt och vad kan det här återbetalningstiden vara max där? Yes. Ett företagsvärde ligger i framtiden det kan uppnå. Det man köper och det man betalar för så är ju här framtid. Och det är framtid under nya ägaren. Det kan ju vara bra att man också under den här, att man har en övergångsperiod när gamla ägaren är med.
beroende på vad det är för typ av företag, om det finns behov av det. Men man köper framtid, och där är det också viktigt att köparen förvaltar de här tillgångarna och verksamheten på bästa sätt, så att man faktiskt kan generera de intäkter och det kassaflöde som man har hoppats. Det är framtid man köper, och man vet inte allt om framtiden, men en bra värdering så gör att man då inte kanske betalar för lite och inte för mycket. Helt lagom för den här verksamheten, och då har man då förutsättningar också för att lyckas i framtiden. Yes, det var allt.